extremt krävande. Det brukar inte vara så emotionellt krävande. Alltså det kan vara krävande att göra en animation, men den här är exceptionellt krävande. Så det är rätt så skönt att få några pauser. Och eftersom jag är så pass van att animera så kommer jag väldigt snabbt in i det igen också. Och vanligtvis brukar jag inte bryta, om jag kan låta bli så bryter jag inte av när jag animerar, utan då animerar jag tills dess att jag är klar. Jag häller här. Jag har det. Alltså när Nathalie animerar så brukar jag... Alltså ofta sitter jag här, men jag är lite på standby. Hon ringer ganska ofta och kollar... Hallå? Videoskypar kanske och kollar liksom, skickar någonting, så här ser det ut nu. Jag håller på med ett klipp här och så vidare. Eller vi pratar... Ja, jag ser. Ja, det ser jävligt fint ut. Ofta pratar vi om vad filmen handlar om. Eftersom hon inte har något manus så vet hon inte alltid vad som ska hända härnäst. Och då brukar hon ringa mig, så brukar jag vara bollplank för det. Oftast så brukar inte jag behöva säga så mycket. För jag säger någonting och då kommer hon på, ja, så ska det vara. Jag ser den här som inte var så lyckad ännu. Jag ska vända på den i alla fall. Jag gillar inte att göra modeller. Jag tycker så här, allting som inte är totalt nödvändigt för det jag gör. Jag gillar inte att göra något extra jobb. Jag tycker det är tråkigt att testa grejer innan. Men jag tycker också att det finns någonting som egentligen med allt jobb. Att om jag vet allting innan precis hur det kommer se ut, så finns det inget kvar i det för mig att göra. Så då är det helt poänglöst. Så om jag vet exakt så gör jag det inte. Jag hade en period där jag var så här otroligt irriterad på mig själv att det inte blev perfekt. Och jag var så här, försökte verkligen. Så jag ansträngde mig till 1000 för att göra någonting perfekt. För jag hade fått för mig att jag ville ha liksom perfekt yta. Jag ville ha perfekt form. Och eftersom jag inte brukar bry mig så mycket om det så fick jag lägga ner väldigt mycket kraft på att få det så. Och när det väl var klart så jag bara slängde det på direkten. Det fanns inget kvar i det för mig. Så här är en film som vi precis har gjort färdigt. Och då gör jag som så att jag sitter och har filmen på ena skärmen här. Och sen på den andra skärmen har jag det som jag har komponerat till. Så då har jag jobbar jag direkt till den här. Filmen har en viss rytm som jag har försökt följa. Och den här filmen så är det kameran står aldrig stilla, utan den rör sig hela tiden. Och då har jag velat göra musik som bygger vidare på det. Den här känns att musiken rullar framåt hela tiden. Att vi började jobba ihop var faktiskt hennes bästa kompis idé som förde ihop oss och som tyckte att vi borde jobba ihop, för att hon sa så här, ja men den här tjejen hon gör jättebra video och den här killen gör jättebra musik, ni borde testa att jobba ihop. Så på den kompisens inrådan så skickade Nathalie några filmer till mig som jag fick prova att göra musik till. Och det gick ju superbra, jag hade aldrig sett något liknande förut, de här filmerna. Det var fantastiskt, så det var väldigt roligt att försöka göra. I början var jag jätteskraj att göra musik till det. Jag tänkte så här, hur ska jag göra? Jag kommer här och klampar in på konstnärens film och vision och lägger in min egen tolkning i det och så vidare. Hur ska jag kringgå det? Sen blev det lite mer, det morfades ihop att det är inte så att musiken läggs på efteråt, utan att det byggs ihop samtidigt ungefär. När var det ni började samarbeta? 2004 ungefär, där någonstans. Det här är en rätt stor skulptur som är en middag. Så att det kommer vara inte bara fåglarna, utan det kommer vara bordet och tallrikar. Men allting kommer vara som en målning.
Jag gick förberedande i Göteborg, så gick jag på en konstskola som då hette Hoveskos. Och sen så gick jag på Konsthögskolan i Malmö från det att jag var 19. Men fast de hade ju inte... Jag visste ju inte ens om att jag skulle tycka om att göra animation. Så de hade ju det fanns ju ingen animationsworkshop eller något sånt. Så att jag fick en kamera av min morfar och sen hade jag en kompis som visade mig hur den fungerade. Och just i den perioden tyckte jag det var otroligt tråkigt med konst. Och tänkte att jag nog inte ville... Det var första gången som jag hade känt så här att nej, jag gillar inte detta. Och så tills att jag sen förstod att alltså konst är den delen i samhället som faktiskt är fritt, där det faktiskt, när man faktiskt kan förbigå alla regler. Det finns inte så många delar i samhället där det är meningen att du faktiskt ska bryta regler. Så när jag förstod det själv, att jag faktiskt hade satt upp regler i mig själv för vad konst skulle vara och borde vara så. Och när jag då bröt mot de reglerna. Och jag tror inte, jag kunde inte bryta mot dem, utan det sättet jag kunde bryta mot dem på var att nu gör jag det här och det här är inte konst. Så var det så här, men varför är det här inte konst? Vad är det då om det inte är konst? Och sen då att inte kunna sätta in det i ett annat fack. Att vara så här, ja men då är det konst. Och då blev mina föreställningar om vad konst var, ja men då splittrades de och så behövde jag inte längre hålla på med det själv, utan istället kunde jag bara stanna in i mig själv och vara så här, ja men, och vad är det här och varför vill jag göra det här? Och det här måste jag göra för att jag kan inte låta bli att göra det och följa det. Vilket inte alltid är lätt. Jag håller på att animera med en animation som heter Snake with a Mouth Sewn Shut. Klippen är rätt så snabba. Så det är bara ett kort klipp så jag animerar nu. Det är väldigt mycket kropp. Ofta mycket kropp. Ja. I dina animationer. Ja, det är svårt att komma undan från att vi har en kropp. Så eftersom... Ja, men mitt arbete är ju väldigt kroppsligt. Kanske för att jag är så mycket i huvudet. För att komma tillbaka till den. Anledningen till det tänker jag mest är att det är så vi manifesterar oss i världen genom kroppen. Så att för mig att säga någonting eller få fram det är lättast att göra genom kroppen eller att visa kroppen. För mig då så är alla gubbarna samma person och alla gubbarna pendlar mellan de olika känslomässiga tillstånden. Vilket betyder också vara så här otrevliga till att vara offer, till att vara förövaren. Så alla är samma och alla har allting i sig liksom. Så just när jag animerar en person som är på ett speciellt sätt, som den här då inte så glad. Inte så glad just nu. Nej men då, nu sitter jag och skojar om det. Men när jag faktiskt animerar det, då känner jag med det. Och då, men om jag inte känner vad den gubben som jag animerar just då känner, så blir det, så förlorar jag intresset på direkten. Så då brukar jag vara så här att om en gubbe är med väldigt lite är det för att jag inte har känt så mycket för den. För då är det så här, fan, skit i den. Och då kommer jag tillbaka igen till så här, ja men för vem gör man konst? Men och det upptar mina tankar rätt mycket emellanåt liksom. Men jag kommer alltid tillbaka till att nej, men jag kan ju inte göra det för någon annan. Så jävla fint om någon annan faktiskt skulle få ut någonting av det, men i ateljén måste det vara för mig.
trevligt att liksom gå mellan datorn och syntar så här. Det är väldigt hands-on. Och så håller man på så här tills man... Det är lätt att hamna i någon slags trance också här i studion. Jag sitter bara med ett sånt här ljud och så har det gått 2 timmar. Och så har jag glömt vad det är jag håller på med. Så här, just det, jag skulle göra filmmusik. Ja. Men det är ju det som är det roliga. Och här sitter jag också och gör technomusik. Det här är en väldigt bra technostudio också. Jag sitter i klubbmusik och sen sitter jag och övar på mina livekonserter här. Som jag har och de brukar hänga ihop med... Ibland har jag livekonserter som bygger på filmmusiken och installationsmusiken. Ibland har jag mer techno och ibland blandar jag ihop dem och så blir det en blandning av det. Technofilm, ljudproduktion och det brukar glida in i varandra väldigt mycket faktiskt. Just för att också så här, som Nathalie gör sina filmer så finns det alltid någonting som hakar in i den förra. Det är liksom som en kedja. Hon jobbar med en idé. Sen nästa idé har ofta någonting, tar avstamp från den förra idén. Så är det också mycket med musiken jag gör. Och det gör också att technomusiken jag gör påverkar såklart. Och jag gillar framförallt att göra någon slags fusion-grej där jag blandar konstmusiken med technomusiken. För det blir någonting som känns nytt för mig att göra. Oj, hallå? Hej, hej. Är du med? Var du inte? En dag när jag för Hans varit i Sverige, så när han kom tillbaka så visade jag vad jag hade gjort. Han var så här, ja nej men den är nästan för hård. Man var är nästan för hård. Är det för hårt? Och man bara, betyder det att det egentligen är för hårt? Och det är inte meningen. Alltså, jag gillar inte att provocera eller någonting. Jag skulle jättegärna vilja att ingen blir provocerad. Urvalet är väl gjort lite grann vad vi gillar av det som vi har gjort, eller försökt hitta någon form av röd tråd ändå, eller någon form av tematik som kan spåras genom de här 14 åren vi har hållit på och jobbat ihop. Lena, curatorn, hon har varit på som en titel. Till slut hade jag kramat och till slut pressat ut en liten titel som kändes okej. Alltså när vi var på väg till Stockholm en av gångerna och då hade vi hållit på att tänka på vad utställningen var och hur den var och allting. Så när jag skulle sammanfatta den för Hans så sa jag det, nej men det är lite som ett... Jag tänker med det som en resa inom träsk och förvirring med små glimtar av luft. Och så valde vi bort den andra titeln och valde att ta den beskrivningen på hur jag hade beskrivit utställningen, bestämde vi att ta som titel. Tackar! Varsågod. Och det är så vi ser utställningen. Så i och med att den tematiken finns, eller att den beskriver utställningen, så kan vi välja, så har vi valt bort verk utifrån det. Vilket ju i och för sig inte är så svårt, för att alla verken på sätt och vis kommer tillbaka till den titeln. Stå här liksom och
och titta ut här. Och då blir det väldigt mycket om man ska vara där. När man sätter ljus på det där så blir det kanske en grupp med 2 här och en grupp 2 här. Så det är liksom ingen... Verken följer ju med våran utveckling och vårat intresse och vad som upptar oss just då. Vilket gör att det är som en spiral eller som en cirkel där man hela tiden går tillbaka till det. Och jag var fortfarande intresserad av det där liksom. Och sen så lämnar man det för att komma tillbaka till det på ett annat sätt vid en annan punkt. Det är ju ren skräck att lämna ateljén och att göra klart någonting och sen ge det till världen. Och förut så hanterade jag det genom att helt enkelt hålla mig borta. Det är väl så jag hanterar det nu med. till större eller mindre del liksom. Men det finns ju något otroligt fint också med att ställa ut eller att möta andra människor. Där kan det ju också komma upp viktiga diskussioner. Och de diskussionerna gör ju också mig mer medveten om var jag är någonstans och vad som verkligen händer i mig och vad som faktiskt händer i någon annan på grund av vad jag gör. Och sen är det också de gångerna då någon faktiskt har delat med sig att de har fått ut någonting av det. När någon annan har fått ut någonting av det eller tycker om det, så där finns det ju ett möte. Där försvinner avståndet mellan mig och den andra personen. I det så ser man att så är man inte 2 utan 1.